Cloverfield Paradox är en ny del i Cloverfield-serien, som den kanske kan kallas. Det första var ju Cloverfield, som handlar om ett stort monster som gick och lös i New York, kan det ha varit kanske. Så fick man följa ett par ungdomar via sån här shaky handhållen kamera. Och deras äventyr med den här stora monstret. Sen kom ju bara för 2-3 år sedan kanske 10 Cloverfield Lane, som handlar om en kvinna som vaknar upp i ett skyddsrum med två andra människor, och hon har blivit omhändertagen där för att killen som äger det här skyddsrummet, han säger att det händer massa, det har hänt någonting utanför i omvärlden, men så händer det lite så här. Man får följa hur de lever där och sen även, ja. Jag kan säga så här, för att se den här nya Cloverfield Paradox. Man måste inte ha sett de här två första, för det är lite luddigt hur de hänger ihop, kan man säga. Men det kan vara roligare om man har sett alla tre. Grundhandlingen är väl här att energiförbrukningen på jorden håller på att spåra ur helt. Så därför har mänskligheten gått ihop och byggt en rymdstation där de har en partikelaccelerator som de har tweakat lite. Och får de igång den här grejen så då har man oändligt med energi till jorden. Och för just nu är det liksom bristningsgränsen, att krig håller på att bryta ut för att det är som brist på energi. Så man får följa det här lilla gänget uppe på den här rymdstationen, att de ska försöka lösa det här problemet med att få igång den här maskinen, och det tar jättelång tid och de försöker och försöker och försöker, men det vill sig inte. Till slut, efter typ 2 år, så lyckas de få starta den här mojängen, och då händer det en massa spännande saker, kan man säga. Och vad som händer, det är svårt att prata om utan att spoila någonting egentligen. Jag kan göra en liten spoileravdelning lite senare i filmen, så om ni har sett den här så kan vi snacka om det. Men överlag tycker jag att filmen var helt okej. Vad jag har förstått så ska det här egentligen ha varit en annan film från början, som blev uppköpt, och sen spelar de in lite extra scener och grejer så att den ska passa in i det här Cloverfield-serien. Och till viss del kan man väl känna av det, så här i efterhand i alla fall, när man vet om det, att det är vissa grejer där som bitarna faller på plats, att det här var nog egentligen inte en riktig Cloverfield från början. Överlag tyckte jag ändå skådespelarinsatserna var relativt bra. Det var en karaktär där uppe som på den här rymdstationen då, som förstör lite, för att det ska vara en sån här karaktär som ska säga här roliga one-liners hela tiden och ska vara så här smart. Och just i den här filmen passar det inte riktigt in att den här personen ska... Det händer något så här jättedramatiskt och alla blir jätterädda och så här, och så kläcker den och så här... putslustig kommentar. Det var i något, kanske ett eller två tillfällen, när en personen säger något skämt så där i en allvarlig situation. Och då säger faktiskt någon motspelare där att du, det är inte roligt det här liksom. Så att de kanske är lite medvetna om det. De hade gärna fått tona ner den karaktären lite, för att han ska säga så här roliga kommentarer lite väl ofta. Visst, han kanske har humor den personen, men jag tror inte att man höll på att skämta i vissa av de situationerna som de befinner sig i på den här rymdstationen när det är allvarligt läge liksom. Annars var det ganska vettiga karaktärer, så även om man i den här filmen inte får... Det handlar om en kvinna som man får följa. Så får man även följa hennes pojkvän eller man eller vad det är som är nere på jorden. Och, så det hoppar lite mellan de två ibland. Ja, hur deras relation har påverkats av det här att de är så långt borta. Annars, utöver den här kvinnan då, som man får följa, så är det ju ett gäng. Jag vet inte hur många de är, 6-7 stycken utöver henne. Och man får ju inte veta så väldigt mycket bakgrundshistoria eller vad de är, vem de är eller vad de vill eller allt det här. Man vet inte någonting om de här karaktärerna egentligen. Och det är lite synd, för vissa av dem är ju potential att vara lite intressanta. Det är ju en internationell rymdstation, och då måste verkligen
alla i besättningen komma från ett visst eget land. Det känns lite så här, aha. Där vi har en amerikan, vi har en från England, vi har en från Tyskland, en från Kina, Brasilien, Irland eller något mer. Ja, det är så här. Och visst, det är en internationell rymdstation, men det kunde väl ha varit, inte vet jag, 3 från USA och 2 från Kina. Jag tror inte kunskaperna för att driva den här rymdstationen var så här spritt runt hela jorden. Och just att det är en nödsituation också, så tror jag inte att de har satsat ner. Och nu ska vi bygga en rymdstation och alla länder i världen ska vara med. Men då måste vi ha en från varje land från hela jorden. Annars är det orättvist. Jag tror inte man tänker så i en sån extrem nödsituation. Utan nej, men vi har 7 bra killar eller tjejer från USA här. Vi skickar upp dem och så har vi 2 från Kina, inte vet jag. Man måste ju inte ha så här, nu ska det vara rättvist, nu måste vi ha en från varje land. Just den biten kändes lite väl så här krystad. Och då blir det ju även vissa av de här människorna kommer från länder som kanske har lite konflikter med varandra på jorden. Så att det blir lite spänning, tension liksom där uppe. Handlingen, det är väl det som man ska diskutera i den här filmen, för den är intressant på ett sätt, men lite väl, den spretar lite kan man säga. Det är vissa bitar där som är lite intressanta, men som blir lite så här, jaha. Och det tar ut den lite från handlingen, men ja, överlag så är en helt okej film tycker jag. Den är ganska snygg. Vissa effekter är väldigt bra gjorda så. Men överlag så är det ändå en hyfsad film tycker jag. Betyg kommer den få, och den kommer få betyg 6 av 10. Den var helt okej film så. Jag hade väl haft lite större förhoppningar, men ja. Så ja, vi kan snacka lite spoilers nu då, lite grann. Jag orkar inte ta upp så jättemycket, för det är en hel, man skulle kunna diskutera det här i evigheter, eftersom det nämligen, ja, spoilervarning nu då. Eftersom det handlar om att den här maskinen de startar kombinerar ihop olika dimensioner och allt det här. Om ni har sett det nu då, förhoppningsvis, så vet ni vad jag pratar om. De startar elskiten, elmaskinen som vi kallar den. Och då revar den upp tids, space continuum chosen, så att de hoppar in i en parallell dimension. Och då helt plötsligt ser de inte, oj, jorden är borta, vart är den? Och de vet ju inte att de är i en parallell dimension. De bara, det blir lite gult eller vitt ljus typ när de startar den här. Och så bara försvinner jorden. Så det tar ju lite tid innan de kommer på att, oh shit, vi kanske har skapat en parallell, eller hoppa in i ett parallellt universum av något slag. Det blir lite luddigt sen på vissa håll, och vissa aspekter av det här tyckte jag var lite weird. Det dyker upp en kvinna in i en vägg, som hon har massa kablar och grejer rakt inom kroppen. Och det är ju från den här rymdstationen som de själva är på, fast i parallella universumet. Kvinnan därifrån hamnar på deras rymdskepp, för att de här två dimensionerna liksom korsar varandra på något sätt. Och det är även en i besättningen här då, han som skämtar så mycket. Hans arm åker helt plötsligt in i en vägg. Ja, de får loss han, och då är det helt så här ren, helt som man skulle ta en laser så bara. Och hans arm kommer sen att krypande liksom. Den grejen kändes väldigt luddig. Även om de tror att det ska vara någon form av kvantfysik som påverkar det. Men en arm kan liksom inte krypa omkring utan resten av kroppen, oavsett vilken dimension den är. Ja, jag tror inte det riktigt funkar så. Det här ska ju även då vara tredjedelen i den här serien, men samtidigt vet fasen hur det hänger ihop med den här delen. När den här filmen börjar så har ju inte det här monstret kommit till jorden. Det här monstret kommer till jorden när de startar den här reaktorgrejen. Första filmen var ju någon antydan till att man får se, de filmar på någon strand så här, och så ser man, om man tittar jättenoga, att det kommer ner en satellit och kraschar i ett hav. Och det är det som alla människor har trott hittills, att det är det som startar att det här monstret kommer. Av att det väcks upp ur sin sömn nere på havsbotten eller något sånt där. Eller att det är någon alien-grej som följer ner med den här satelliten. Men tydligen är det då den här rymdstationen som skapar monstret på något sätt. Och det framgår inte riktigt heller, utan den bara dyker upp. När man får följa den här mannen som är kvar nere på jorden, och han är läkare och han pratar i telefon med någon, och vad sa du? Jo, man får se monstret en gång i slutet på den här filmen. Annars får man bara se liksom
ruiner och grejer som efter hans framfart. Och det är de scenerna som även är tillagda efterhand när de hade köpt den här filmen. Att de har lagt till scener med den här mannen, så han höll på att förklara vad som hände på jorden. Nej, men sen då hur de här hänger ihop, som jag var inne lite på, att det är ju när den här filmen börjar, då är det värsta energikrisen på jorden innan monstret kommer och innan de bygger den här uppe i rymden och allt. Det är ju ingenting som framkommer direkt i de andra två filmerna, att det skulle vara någon form av energikris innan det här. Första filmen får man ju se de här ungdomarna som festar i New York och grejer, och det är liksom, det är ju ingen direkt som sparar ström eller något sånt, utan det är ju full fräs som det alltid har varit. Och den här filmen utspelar sig, verkar det som, ett snäpp i framtiden dessutom, eftersom de har väldigt mycket avancerad teknik och sånt som ännu inte finns. Samtidigt när man får följa den här killen nere som är mannen nere på jorden, då sitter han med en så här helt normal, modern mobiltelefon som man har i dagsläget. Det är ingen så här jätteavancerad grej där. Så det känns lite så här både och där också, att är det i nutid på jorden, men i framtiden i rymden, eller vad? Det är också en av de här grejerna som gör att det känns lite uppdelad, filmen. Just att tekniken inte verkar hänga med i båda. Och i slutet av den här filmen får man se att de två sista överlevande åker ner i en sån här kapsel, eller vad den kallas, escape pod, ner på jorden. Och precis när den åker ner i molnen så dyker det här monstret huvud upp. Fast det är dock väldigt mycket större. Så det här kan inte vara samma monster som var i första filmen. För det här monstret sticker upp huvudet över molnen. Och så då börjar man också, är det flera monster på jorden samtidigt? Eller är det här typ en mamma till monstret? Eller har den växt så att den har blivit så stor så fort? Eller är det ett parallellt universum till som de har hoppat in i? För de startar ju den här maskinen igen för att hoppa tillbaka till sin riktiga värld. Och är det då så att när man ser de här åka ner i sin escape pod, är det då tanken att det ska vara de som man ser i första filmen, när man ser den här som man trodde då var en satellit som kraschar i vattnet? Men det är också lite skumt, för när de dyker ner i den här filmen i sin escape pod i vattnet eller på jorden, då kommer ju monstret upp redan samtidigt ur molnen då. Men i första filmen, då åker den här grejen ner i havet. Och sen, jag vet inte hur lång tid det var efteråt, så kommer ju det här monstret. Det är ju flera veckor säkert, eller dagar eller vad det var. Det är ju inte samtidigt. Så det skiljer sig också från den första och sista, om det nu ska vara samma. Det är lite klurigt. Dessutom i andra filmen så fick man ju se någon form av aliens. Man ser en rymdskepp som kommer i molnen så här. Och det börjar bli lite grötigt hur de här tre ska hänga ihop i det här universumet. Om det nu inte är massa parallella dimensioner som det handlar om hela tiden. Så det ska bli spännande att se om det kommer någon mer Cloverfield. Och som kanske förklarar ytterligare vad det blir. Men har du sett de två första Cloverfield-filmerna så kan jag ju rekommendera att se den här också, bara för att. Men frågan är hur mycket den tillägger egentligen. För tanken är väl att den här filmen ska förklara hur monstret kommer till. Eller blir skapat, eller vad man säger. Men samtidigt så är det ju ändå inte riktigt så man ser det i den första filmen till exempel. Det skulle vara bra med en fjärde film som förklarar ännu mer. Nu är det ju väldigt luddigt allt. Hur de här tre filmerna hänger ihop, kan jag tycka. Så det vill jag gärna se. I övrigt, ja, helt okej film. Så, inget mästerverk eller så, men ja. Kör i vind om ni gillar såna filmer. Så vi säger så. Lycka till och försök ta in den här filmen om ni ska se eller har sett. Så ses vi nästa gång. Hej!